Johan heter jag. Vi har kommit till ännu en liten video som handlar om kalkylblad. Och jag ska visa en grej här som handlar om hur man kan göra beräkningar i kalkylblad. Men innan vi gör det så tänkte jag rensa bort allt det här som vi gjort hittills. Så jag tänkte, wow, vad tråkigt. Men jag kommer faktiskt göra så här. Vi ser att vi har ett blad där heter det. Jag tänker klicka på plusknappen och lägga till ett nytt arbetsblad. Jag kan nämna flera arbetsblad i samma arbetsbok heter det när man håller på med kalkylblad. Det är inte så många som använder ordet arbetsbok, utan man kör liksom Excel-fil eller något sånt säger man istället. Men egentligen heter det arbetsbok. Här tänkte jag att vi skulle skriva in resultat från prov. Där vi har elever som skriver. Vi har Alice, vi har Bob, vi har Cedric, vi har Daniel, vi har Eve. Sen har vi elev 6, elev 7 och sen tänker jag försöka utöka det här. Och det gick bra, det var ju kul. Sådär. Jag har förmodligen 20 eller 32 elever i min klass, för det brukar bli så. Där. Så. Och sen så har jag ett antal uppgifter på det här provet. Säg uppgift 1. Vi kan till och med göra så här. Att vi säger uppgift pil åt höger. Uppgift nummer. Nu ska jag få se en grej. Jag trycker på F2. På min dator så öppnar jag den här ställen för att redigera. Man kan trycka enter också. Uppgift nummer. Sådär. Och sen kanske vi har 1 och 2. Och sen har vi 3A och 3B. Sen har vi 4, 5, 6, 7. Och märker att vi simmar ur bild. Sådär, vi kan inte se sakerna här borta. Eller se vilka elever vi kollar på när vi bläddrar längst till höger. Och det är lite tråkigt. Ett jättefiffigt sätt att göra det, att göra så man kan se sånt, det är att ta de här kanterna längst ut och dra in dem. Så där kanske till och med ska göra så. Kolla här nu, när jag vandrar iväg åt höger. Då bläddras de här kolumnerna, men de här två står kvar. Jätteskönt. Och jag kan göra samma sak här. Så att jag vill ha kvar de tre översta raderna, de ska alltid synas. Även när jag bläddrar ner till elev 32 här. Också typiskt skönt. Det blir förresten tipsen i den här videon. Jag ska få en grej till. När man har en hel radda med text sådär, så kan det vara ganska jobbigt att ta sig till början. Då finns det två olika grejer man kan göra. Man kan trycka Ctrl-Shift-Home. Då hamnar man i första rutan. Då verkar det som att man hoppar över de låsta rutorna. Det kallas för att man låser rutor eller låser fönster. Det är ena tipset. Control Home så hamnar det där. Control End så hamnar det sista rutan. Men man kan också göra så här att man trycker Control ner. Om du stegar neråt med pilarna så går den neråt så här uppåt. Om du trycker Control neråt så hamnar du på sista cellen i den raden, i den sammanhängande listan med inmötningar. Så jag kan trycka kontroll upp och kontroll ner för att hoppa så här. På max är det kringla upp och kringla ner istället. Samma sak funkar höger och vänster. Så jag trycker kringla höger nu på min Mac, så hamnar jag i det längst ut till höger som jag matat in. Kringla vänster, så hamnar jag i det som är längst till vänster på den här raden. Så, det blir tipset för den här videon. Vi ses i nästa video. Då ska vi börja göra beräkningar och grejer. Men vi ses där. Hej då!